Till dagens tema, filterbubblor. Ett ord som vi alla känner igen. Var det filterbubblor som avgjorde valet i USA? Styrs vår världsbild av Facebooks algoritmer? Eller är det så som vissa hävdar, att det inte finns några filterbubblor alls? Och hur påverkar det oss som jobbar med kommunikation? Hur mycket tänker ni på algoritmer och filterbubblor när ni planerar er kommunikation? Och hur påverkar det hur ni faktiskt utformar budskap? Och kanske framförallt, spelar det egentligen någon som helst roll? Eller når ni bara de redan frälsta ändå? Här för att prata om det och mycket mer är Per Granqvist, folkbildare och författare. Välkommen Per. Det är så ofta nu för tiden man hör folk säga häva ur någonting och så och de med här, en fras av typen men det får man väl inte säga i det här landet nu för tiden. Vilket är lite konstigt eftersom de precis sa Det Men det är som att vi har en debatt i det här landet nu. som är Vi kan slänga oss med begrepp som att det är, man sitter i en filterbubbla eller att det är åsiktskorridorer. Det är det som man förr i tiden bara kallade att man var lite osams. Och det där tycker jag är otroligt fascinerande, och det är ett ämne jag har ägnat mig lite grann åt. Att försöka förstå hur debatten funkar idag och hur Vi egentligen kommunicerar med varandra. Vi har fått en metadebatt i Sverige, Det är en debatt om debatten. Där Vi kan diskutera om någon har gjort ett utspel på ett korrekt sätt ungefär som ett sportresultat, eller vad man borde gjort ha gjort istället. Eller så där liksom. Det är kanske också det att det blir en likriktning i de olika kanaler vi befinner oss i. Vi lyssnar på vissa röster och så har vi fler av samma sort. Och det som är någonting annat kan vi inte riktigt ta in. Vi tänker att nej, de har nog bara fel. De senaste decennierna har vänstern sagt att kapitalismen har förstört världen. Att kapitalismen har gjort att det har blivit större och större skillnader mellan människor. De senaste decennierna har högern sagt att kapitalismen har gjort världen så himla bra. All den utveckling vi har sett den beror också på kapitalismen. Vilket är sant. Jobbigt nog båda. Men idag är det svårt att hålla två tankar i huvudet samtidigt kan du tycka när just båda är samma eftersom vi har fått en polarisering. Istället för att debattera och övertyga varandra om någonting så debatterar vi alltid inför någon annan. Låt mig ta ett exempel. Förr i tiden om jag skulle argumentera för vilken glass som är absolut bäst så säger jag att vaniljglass är bäst, säger att chokladglas är bäst, då ska vi debattera det. Då skulle vi komma fram till att ja, man kan ju kanske ta varannan varannan gång eller nåt sånt där. Men idag när vi har massa publik så argumenterar vi istället på ett sätt som gör att om jag kan få se henne och verka som att hon har fel då kommer jag automatiskt att få rätt. Så jag kommer säga, jaha, så du vill liksom äta chokladglass? Om det nu var det du var för. Jag har jag glömt. Men du är för chokladglass? Jaha, du tänker äta det varenda efter varenda måltid hela året runt oavsett vad som serveras innan? Ni kommer alla dra samma slutsats. Hon verkar ju lite konstig i huvudet. Alltså har jag rätt. Och Det är därför som Agenda i Sveriges Television är så fruktansvärt tråkigt nu för tiden. För att De pratar inte med varandra, de debatterar inte varandra. De debatterar inför oss och försöker hela tiden komma fram till att, titta, Jag är jättebra, den här människan verkar knäpp. Och det är det som gör att det blir så torftigt ibland här. Fakta betyder just därför ingenting längre. utan Det handlar bara om vem som kan argumentera. Det blir en slags taktik, en slags sport istället för att prata om de viktiga sakerna. Den här polariseringen, vi pratar om, var kommer den ifrån? Jo, den kommer som så mycket annat från Amerika. Man kan säga att En viktig del som börjar polariseringen det är synen på sex. För I början av 60-talet är en majoritet av amerikanerna för att man ska vänta med att ligga med någon innan man har gift, tills man har gift sig. Men i slutet på 60-talet jag man kan väl ligga runt lite så man får känna efter innan man gifter sig. Den där förskjutningen i samhället med en sån där stor värdering, att det bara sker på tio år, är någonting alldeles oerhört egentligen. Och under 70-talet får vi se backlashen. Det är då de, den kristna högen börjar. Med lite mer moralkonservativa värderingar kommer fram. Och så där liksom. Det börjar helt enkelt vara mycket mer av pingpong i politiken. Lite mindre av försonlighet och sådär. Och på 90-talet, ja, då börjar faktiskt senatsdebatterna i USA att sändas på tv. De sänds på C-span och då vet ju alla om att det inte handlar om att komma överens där utan att man har en publik som växer allt mer och mer. I samma veva börjar man göra marknadsundersökningar inför valen. Man tittar på vilka ord funkar, vilka ord betyder, vilka ord går hem i just den här målgruppen vi vill nå? Och så anpassar man sitt språk. Och det är klart, det är ju ingenting fel att anpassa sitt språk efter en målgrupp. Men om man bara gör allting som man tror att målgubben vill, vad händer då? med kompassen? Ja, Då blir det taktik. Då blir det inte fakta, då blir det inte ideologi. Utan då blir det just det här... som liksom, Ja, det tycker det är. jag har Chokladglass? Nej, det är väldigt tråkigt. Liksom. Och så blir det liksom torftigt, alltihopa. Jag har följt amerikansk politik i över tio år. Jag var volontär i Obamas första presidentkampanj. och Sen dess har jag varit alldeles fascinerad av politiken som sker där borta. Men trots det, trots att jag tycker att jag har lite koll trots att jag sitter ser lite morgonsoffer och syns ibland som kolumnist på ledarsidor och, så här, och jag känner mig som en kille som har koll liksom, så trots det kunde jag inte riktigt förstå hur man kunde välja Donald Trump som, som kandidat. Förra sommaren. Jag menar, Karl har ingen erfarenhet, han har ingen vision och han har ingen värdighet. Och Det är sånt som har brukat vara viktigt i USA. Där det är viktigt att man ska vara 'presidential'. Det är viktigt som kvalifikation för att bli kandidat. Men han verkar inte ha någonting till det. Och Vad ska vi säga de som röstar på honom? Är de idioter? Det är ju lätt att man tänker att vi är så himla bra, vi har koll på läget. Vi vet De som röstar på de här människorna, de är tomtar, de är foliehattar. Det är så som de svenska väljarna har beskrivits, i alla fall de som röstar på SD, av alla andra. Ja, de har inte begripet, De har inte fattat någonting. Men de som inte har fattat någonting. det verkar vara fler som, som i så fall inte fattar någonting. eftersom det är fler som röstar på SD. Jag som också på och forskat på liksom engagemang och hur det växer, vet att det handlar ju om att vara för om man ska engagera någonting människor. Du kan aldrig engagera människor emot, du måste vara för. Och Donald Trump pratar i alla fall om en framtid, även om den är ganska oklar och bygger på någonting som man var för. men det är någonting som man känner att det här verkar vara någonting som jag gillar, för det kommer att bli bättre för mig. Alla som röstar på någonting, alla någonting, som gör val i politiken, gör det för att det känns logiskt. för dem. Så Ska vi förstå hur en väljargrupp resonerar så måste vi försöka återskapa den världsbilden som just de har. En världsbild i vilket det blir helt lågt att rösta på den här knäppskallen som är Donald Trump. Och för ett år sedan, lite mer, innan valet där, så bestämde jag mig för att försöka återskapa den världsbilden som väljarna som röstade på Trump hade. Jag skapade två bubblor på Twitter. Jag manipulerade Twitter algoritm vilket inte är så svårt som det kan låta, i alla fall inte om man ser så här nördig ut. Och då är det så att Jag skapade två bubblor. en demokratisk bubbla och en republikans bubbla. Och Det tillät mig att titta in i det. Hur går debatten ut i den här bubblan? Hur går debatten ut i den här bubblan? Och plötsligt kunde jag se någonting som var alldeles fascinerande. Jag kunde se att i de här bubblorna så var det bara en typ av diskussioner en typ av budskap, en typ av berättelser, och allt annat hade filtrerats bort. Det verkade som om det fanns två stora filterbubblor som påverkade det amerikanska valet. Låt oss backa lite och prata om vad filterbubblor är. För att prata om filterbubblor måste vi förstå vad internet är. Ja, många av er har säkert varit ute på world wide web men låt mig ändå bara göra en kort recap, för internet ser ut så här. Internet är svinrörigt, Internet är full av grejer som huller och buller. Det är jättesvårt att hitta saker. Bakom mig visar jag olika bubblor som får symbolisera det. Det här är en metoo rörelse men den är ändå mycket mindre än kattmemes eller liksom vad Jimmy Åkesson sa igår eller någonting annat konstigt. Det finns fullt med grejer runt omkring. Och Ska vi navigera det kan vi inte springa runt där. Och liksom, även om man skulle vilja hinna surfa igenom internet lite ordentligt en enda gång så kommer vi inte kunna göra det. Vi behöver hjälp. Och då behöver vi hjälp att sortera, på samma sätt som vi behöver sortera i en bokhandel. Vad är jag ska läsa? Vilka böcker ska jag strunta i? När Jeff Bezos startade Amazon, så gjorde han det av kommersiella skäl. Han var ingen bibliofil. Och Han insåg det efter ett tag att ja, i vanliga butiker så verkar det vara så att det finns rekommendationslappar som står och de driver försäljning. Så kan vi göra det här? Det han började göra då var att titta på data. Någon som har köpt den här boken köper också den här. Och Det blev utgångspunkten för den rekommendationsfunktion som Amazon var absolut först med. Och Det drev deras försäljning något alldeles oerhört. Alla andra kopierade så fort de bara kunde. Och det sägs fortfarande vara liksom en mycket stor del av deras försäljning som beror på rekommendationer. Och då ska man komma ihåg att, det att Amazon dominerar näthandeln fullständigt i USA. Över 40 av all handel på nätet i USA går via Amazon. Så rekommendationer är viktiga. Och det gjorde att vi började få mer av rekommendationsmotorer för att göra upplevelsen mer meningsfull, som Mark Zuckerberg brukar säga. Och det gör att internet numera ser ut mycket mer så här. Det finns en massa algoritmer som sorterar ut det som du inte gillar förmodligen och ser till att du ser det som du redan gillar. Filterbubbla är helt enkelt att det filtrerar bort allt du inte gillar. Och det är ju jätteskönt, naturligtvis. Det gör ju upplevelsen mer meningsfull och det gör att vi stannar längre på de här tjänsterna. Det är så de tjänar pengar. Så är det ju alltid, så är alltid fort det är en tjänst som den inte betalar någonting så beror det på att det är ni som är produkten. Och Det här gäller även oss i media, för vi vill att folk ska stanna så länge som möjligt på våra sidor, så att vi kan sälja annonser och lite annat. Och Därför gäller det här inte bara kommersiella sidor utan även liksom Washington Post eller andra. Och Kanske flera av er som också har hört talas om det där med att man även kan, liksom när man googlar, så få anpassa sökresultaten efter vem just ni är. Att vi inte alltid får exakt samma sökresultat. Låt oss återkomma till det. Det jag upptäckte när jag tittade in i de här de bubblorna inför det amerikanska valet ja det var ju oerhört olika det var. Och Jag tänkte ta er med för att visa hur det såg ut i de här bubblorna. Vi ska börja med att prata om vinklar. Och Då ska jag prata om vad en vinkel betyder. Vinkel är inte att vi är luriga och manipulativa som journalister. Vinkel är det man alltid behöver. Alla artiklar ni skriver, läser är vinklade för att man ska kunna förstå dem. När Magdalena Andersson gör ett utspel och pratar om en skattereform så är det ju ingen som förstår det, för att det är jättetråkigt. Och hon dessutom kommunicerar det lite monotont. som hon brukar göra. Så För att vi ska kunna översätta det till tittare, lyssnare, läsare behöver vi hitta en vinkel. Jag har Något som drabbar småbarnsfamiljer och det finns en procentsats? Jättetrist. Men tänker om vi då åker ut i Hägersten och pratar med en familj. Och säger, hej, hej! Och hur uppfattar ni det här? Ja, då blir det en vinkel, en förankring, i verklighet. Så det gör det lättare för er att ta till nyheten. Vinklar gör vi precis hela tiden. Det är en del av vårt uppdrag att hjälpa er att förstå. vad som händer. Men vi får inte vinkla på ett sånt sätt att vi utlämnar fakta, att vi inte är objektiva. att vi inte beskriver det på ett korrekt sätt. För Då blir en vinkling så enormt stor så att vi tappar fotfästet och det går över i någonting annat. Det har alltid funnits partiska medier medier som beskriver världen på ett visst sätt. Svenska Dagblad beskriver alltid världen ur, ur liksom ett högerperspektiv och Aftonbladet ur ett vänsterperspektiv. Och det är inget konstigt med det. De väljer vinklar lite mer åt det hållet, men de tappar sällan fotfästet när det gäller fakta. Men så finns det hyperpartiska medier. De har släppt fullständigt. Till exempel tidningen Sanningsnytt, Samhällsnytt, som tidigare hette Avpixlat. De, har ju, de väljer verkligen vilka fakta de tycker passar dem. Tvärtom. Så när vi pratar om vinklar ska vi alltid komma ihåg det liksom att det är något som vi använder för att göra det lättare för er. Och när jag tittar i de här bubblorna kan jag notera att olika medier har olika vinklar av exakt samma story. Och det är det jag ska visa nu. Jag visar The Hill, jag visar Slate, jag visar Fox News här. Hill rapporterar det som är objektivt, att Clinton har tappat två poäng i en opinionsundersökning, ungefär en månad innan valet. Slate, som är vänster, säger att, liksom, att ja, hon tappar men hon håller fortfarande försprång i de viktigaste staterna. Medan då Fox, som är höger, säger att Hillary Clinton har aldrig varit så här impopulär. Alla tre är alltså sanna, men lite olika vinklar. Och det är så det funkar. Sen kan det också vara så att en del vinklar är liksom att man väljer vinklar i, i bildspråk. och så där liksom. Eller man bara kan välja att lägga in ett perspektiv som är av tvivel. Kellyanne Conway kastade in, liksom när det verkade som att Hillary skulle vinna så kastade hon in bara, tänk om, tänk om alla har fel? Och det där är ju någonting, Här citerar hon visserligen politiker som är en alldeles utmärkt, duktig tidning. Men ibland så använder de det som begrepp också. Och Ska vi tänka att vi debatterar inför publik så kan det just vara det att man inte behöver hålla sig till fakta. Man skickar bara in lite tvivel. Tänk om du var fel om chokladglasen. Jag vet inte. Jag, vet inte. Jag, jag bara säger vad folk säger. Folk säger till mig att... Och då har plötsligt är folk ingen fakta alls. Utan jag bara. Det är det där som liksom man hör Sverigedemokraterna prata om, invandringen. Man konfronterar dem med fakta. Ja, jag vet att det inte är sant, men det är ändå för jävligt. Det är liksom någonting som har hänt där. Men låt oss klicka vidare och titta på ett annat typ av sätt att se hur, hur olika det ser ut i olika bubblor. Vi kan titta på en sån sak som bildval. För när vi scrollar så läser vi inte allting. Vi bara får en uppfattning, en rubriker och bilder och den korta texten. Och Då kan vi titta på det. Här har jag delat upp det i vänster och höger för tydlighetens skull. Här är vänsterflödet i demokratiska bubblan och här är högerflödet. Hur porträtterar vänster Donald Trump som kandidat? Ja, han Kanske inte som president själva. Eller, man måste tydligen pussa små flickor när man ska bli presidentkandidat. Och det här, gör han liksom. här visar han att han är en del av en övergreppskultur. och att hon vill komma undan. Eller han sitter här med sina homies och bara jäser. Å andra sidan kan vi titta på vad som på Hillary porträtteras i den andra bubblan. Här säger man liksom att hennes power feminism betrays women and families. Det har man såklart noll som teckning för. Det beror ju på att massa män inte har koll på vad feminism är. Att de inte förstår att det handlar om att kvinnor ska ha rättigheter, skyldigheter och möjligheter. Punkt! Det är allt det handlar om. Och Det är det som gör det till att du antingen kan vara feminist eller idiot. Punkt. Men Det är det som inte folk har fattat. alla gånger. Då blir det lite förvirrande om du ska nå ut till en sån här, sån här publik. Och Det man gör i det här fallet det är klassiskt. när Man har, ofta man har liksom folk som folk sätter bilder och män som sätter bilder av kvinnor i makt. För Det är någonting skrämmande, För det är någonting som ingen av oss har vuxit upp med. Och Då väljer vi en bildvinkel som är lite underifrån. För lite underifrån kommer alla se maktgalna och liksom lite skrämmande. och lite här... Eller så väljer vi bara en bild. Här handlar någonting, någon koppling till Ryssland, ironiskt nog. Och då väljer vi en bild Hillary och Hillary bara... Eller, Hon blev ju sjuk när hon var på valturné. Hon fick ju lunginflammation och var då långtidssjukskriven, vilket är två dagar i USA. Och när hon då kom tillbaka så togs den här bilden där man ser att hon går upp för en trappa och får hjälp av en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Nio pers hjälper tanten upp för trappan. Hon är ju dödssjuk. Vi kan inte ha henne. Hashtag Hillary's health. Och går ni in på den hashtaggen så ser ni att det blir en enormt stor och många som håller på att konspirera kring det. För Det är ju ett sätt också att använda vinklar. Så Det är inte bara att det handlar om liksom att, att luras. Utan det finns många subtila grejer också. Det måste vi måste också tänka när man tittar på media. Det Sen finns det såklart vad vi då kallar för falska vinklar. Falska nyheter är... Någonting, fake news är ett ord som vi har lärt oss. Och det, har vi hört det är ingenting nytt egentligen. Falska nyheter finns inte bara en bra definition av. Det är att någonting som är 100% falskt och skapat för att få kommersiella fördelar. Du vill vinna ett val, du vill sälja någonting. Alla de här falska sajter, de vill du du ska klicka in och så får du visa dig bara massor med annonser. Och eftersom vi inte klickar, vi bara tittar på rubrikerna snabbt och inte tänker så mycket så finns det jättemycket nya fake news-sajter som bara har en rubrik. Då så massor med då annonser för Google eller någonting annat. Det tjänar de mycket pengar på. Men det innebär att det finns ett enormt stort spektra av sånt som vi kallar för falska nyheter. Som inte alls är falska nyheter. Det är missuppfattningar, eller faktafel eller någon som inte hajat satir. Eller sådär liksom. och sen blir det ju då att vi säger att ja, det där är falska nyheter, någonting som vi inte gillar. Men det är inte falskt alls, Det är bara är att vi kanske inte gillar det. Runtom på stan har ni säkert sett anslagstavlor. Och på de så sätts då upp, då, upp lappar någon skrivit, med tät handstil ända ut i magnalen om nån konspirationsteori. Ni vet. På internet ser konspirationsteorier ut så här. Det är liksom det här, tätt skrivet, bla, bla, bla. Saw, någonting, title, 18, Part 1, Chapter 10, bla, bla, bla. bla, bla. Det är klart att vi hittar på, alltihop, men det är så det kan dyka upp. Här är vi helt inne i den högre liksom, bubblan, den afrokopiska bubblan. Eller så tar vi bara en jättefull bild av Hillary. Vi slappar till liksom Wikileaks som om det ger kredibilitet och så bara hittar vi på vad Hillary har sagt om olika grupper som naturligtvis är fejk. 100 fel, men det får oss att klicka och det gör att vi kommer in på en sida. Eller så tar vi bara en sån här. skita på här. Hillary email found showing instructions for killing Chris Stevens. Jag vet inte vem här killen är, men jag har svårt att tänka mig om vi bara samlar och befinner oss liksom en sekund innan vi delar det här. Är det sannolikt att USAs utrikesminister sitter och liksom, liksom workshoppar lite med sig själv om olika sätt att döda amerikanska medborgare och sen mejla det till kollegor? Kanske inte. Kanske inte. Eller så ska man bara få folk att klicka och bli upprättare så säger man bara liksom gun action, gun control, Obama, Hillary, gun. Så här liksom. Och då blir det alla helt bananas. Och det här är naturligtvis intressant att, att följa och det var när jag tittade in i de här bubblorna som jag kunde förutspå att Donald Trump skulle vinna en vecka innan valet. För i den republikanska bubblan så såg det ut så här. Det var ingenting som handlade om en politik och tio punkter och att någon är duktig och har gjort det här innan vilket ju var det i den republikanska bubblan. Men där handlade det bara om att make America great again och crooked Hillary och drain the swamp och allt det där. Och det var precis samma sak som var i den nationella debatten. Så den lilla bubblan man nationella debatten, så alltså borde den bubblan vinna, tänkte jag. Men jag kunde se i min data att det borde hända, men jag kunde liksom inte tro det för att jag sitter ju också såklart i en bubbla där jag tolkar världen genom detta. Och det är svårt att förstå. I den republikanska bubblan var ju också en väldigt tydlig panik. En sjuk kvinna som är helt korrumperad på väg att ta makten. Det kan vi inte låta hända. Men I den demokratiska bubblan, ja, ja killar och tjejer, det här vinner vi. Vi kan redan nu börja skissa på vem som ska ha vilka ministerposter. Så att kanske slutade man lite för tidigt där också. Och därför vann Trump. Vi vet alla hur det slutar. Men är det någonting nytt det här egentligen? Och hur ska vi liksom förstå bubblorna? Låt oss prata vid borden om på vilket sätt påverkar det påverkar er yrkesroll att ni faktiskt är omslutna av bubblor. Tre minuter från och med nu. Problemet är ju att vi är fast i en bubbla. Det är precis det vi är. Vi är fast i en bubbla, men vi kan inte riktigt se gränserna, precis som du sa. Så hur ska vi veta, vad ska vi göra där? Ett annat problem är ju att bubblan ofta är osynlig. Vi vet ju inte riktigt var gränsen för bubblorna går. och så här. I det här jag visar er, det är ju ett undantag. Här kunde man ju titta in. Här blir bubblorna visuella på ett helt annat sätt än i verkligheten. Vad vet vi vad vi går omkring med för olika föreställningar? Och de här bubblorna finns ju precis överallt. Och varför finns de då? Ja, det är ju för att såklart att de ska göra livet bättre för oss. Det kan man bli frustrerad ibland. Som jag när jag skriver, lyssnar jag alltid på Spotify och förra sommaren kom den med sin Discovery Weekly-lista. Jag blev ganska frustrerad efter ett tag för den föreslog bara samma typ av musik till mig hela tiden. Singer, songwriters lite smågnäll gitarr och sådär. Liksom. Jag hade velat haft något liksom annorlunda. Och eftersom jag är svensk så ville jag gärna hitta någon slags myndighet att vända mig till i sådana här sammanhang och det fanns ingenstans alls. Livet var miserabelt. Men i många andra fall är ju algoritmer väldigt bra. De hjälper ju oss i vardagen. Jag menar, de första algoritmerna det var ju kanske där vi tänker på som just Amazon, men de har funnits i andra sammanhang. Kom de hade en typ av algoritm som skulle hjälpa oss. Man ringde in och så skulle man tala om man skulle, var man skulle resa. någonstans. Så jag som är från Båsta vill ju såklart ville hem till Bjärehalvön, så jag sa det, Båsta. Och De bara... så har här, Bålsta? Uh, nej, inte alls. Inte alls. Årsta! blev det som liksom så småningom. och Ibland blev det bara så här Kalmar, för att det var en jättedålig tjänst. Men Det var ju någonstans där det började. Men idag är algoritmen jättebra för Nu när jag är ute och reser så tar jag bara fram min foursquare app när jag har hamnat i Borlänge. Då vet den ju vad jag typ av restaurang jag brukar äta på, vad jag brukar gilla, vilka som är i närheten, vilka som öppnar just nu och som, jag, som, som borde falla mig på, på läppen. så att säga. Den hjälper ju mig. va. Och det är samma sak med alla assistenter och våra telefoner, som ofta hjälper oss. Ja, nu börjar min Siri bli ganska bra. I början var hon helt dum i huvudet och förstod inte alls min grova skånska, som är just så här grov. Så ni förstår ju hur hopplöst det där var. Men det finns där för att hjälpa oss, för att göra det, som det lättare för oss i vardagen och det är ju bra. Men som sagt, det ofta kan ju vara osynligt. Å andra sidan, vad är det egentligen som är nytt? Har inte bubblor alltid funnits? När vi väntade barn, min partner och jag, så berättade jag för min mamma... att och så sa hon, vilket namn blir det nu? Jag sa Svante. – Svante, det är sa ett kattnamn! Sa hon. Så mamma befinner sig i en bubbla där liksom Svante är kattnamn. Så då kan man inte döpa folk till det. Han heter inte Svante. Men vi kan ju också säga att vi har kunskapsbubblor. Man trodde en gång i tiden att jorden var platt. Och liksom någon gång så bodde man på Bjärehalvön. Kanske man aldrig hade varit inne liksom i Helsingborg ens. Lika bra, det vet vi nu, men då tror vi världen mycket, mycket mindre. på ett helt annat sätt. Och Sen har vi liksom också mediebubblor. Vi har kunskapsbubblor, bubblor, mediebubblor. Det är det att Vi just läser en typ av tidningar. Ni läser resumé och tror att det är viktigt. Ni tänker att de människor som dyker upp där är kändisar, och så hamnar de i morgonsoffan. Vad resten av Sverige undrar vem är de här? Ja, men De har skrivit och bloggat på resumé i fyra månader. Tänker ni. Men det finns alltså andra tidningar också man kan titta i. Och så finns det kulturbubblor. Det visar sig inte minst nu. Liksom, kulturmannen, vad är han om inte en bubbla? Han har för sig att kvinnor inte kan skriva bra litteratur och då läser inga e böcker. Och dem. Uppenbarligen så verkar det som att de Uppenbarligen som verkar att kan skriva bra nog. Eller alla de här männen som går omkring och nyper tjejer i rumpan eller ännu värre Och på en bubbla. Det här är helt okej. Okay. En bubbla som har supportats både inifrån och utifrån. Ja, det är kanske är en gränsen till en ideologisk bubbla precis som alla de här de rasisterna som tror att människor med en annan hudfärg ja, de är sämre på något sätt eller att liksom invandrare kommer hit och tar, tar våra jobb eller att liksom ensamkommande flyktingpojkar antastar svenska tjejer. Så vad är det egentligen som är nytt i de här bubblorna? Och så här? Ja, de har väl alltid funnits. Det kanske handlar om någonting annat egentligen. Och Frågan som ni bör ställa er är väl också då liksom vilken bubbla befinner ni er i som kommunikatörer? Vi pratade innan om vad det påverkar er yrkesroll men vilken bubbla befinner ni er i som kommunikatör? Nämn två, och ni har två minuter. Och problemet nu är att vi för de här bubblorna gör att vi får en felaktig världsbild ibland. Tekniken gör det allt svårare för oss att förstå världen med alla de här algoritmerna som både hjälper oss att få en mer meningsfull upplevelse för att kommunicera med våra vänner men gör det svårare kanske att få till sig liksom nyheter på det sättet. Men kom du ihåg att Facebook här är inget mediehus. Facebook är bara en teknisk plattform som försöker göra det så meningsfullt som möjligt. Så att när ni är där för att sälja er skit så är det ingen som egentligen bryr sig om det. För jag håller ju på att chatta här borta med Johannes. Eller Heuan och jag har en, e en kommunikation igång om vad vi ska göra i helgen. Och då kommer ni där och ska sälja vinterdäck. Jag tycker det är viktigt att tänka på att det är ju ett socialt nätverk. Det är just socialt. Det är ju inte en kommunikationskanal där ni ska få ut grejer. Det är socialt och det är inte nät. Det nya är att bubblorna tätar sig snabbare än tidigare. Alltså, innan har det varit... Liksom, det, är klart, det har alltid funnits olika bubblor som har skapats men de tätar sig snabbt idag på ett sätt. Det, är för att det förstärks ju hela tiden, tack vare algoritmerna. Men det är inte överallt. Den här myten om att Google faktiskt som ger resultat efter vem som söker skulle vara helt olika, är nämligen just en myt. När jag har skrivit om det här och forskat på det så verkar det som att det finns en bubbla med människor som tror att Google skapar bubblor utifrån den bubblan du befinner dig i. Men då glömmer man bort att Google är ett extremt nördigt företag. De provar allting jättemånga gånger. De använder massor av olika signaler för att avgöra vad som är relevant. Och det de kommit fram till som är nummer ett relevant för att kunna ge dig information när du söker det är... väl tänker ni här. Vad du söker på. Det finns liksom inga kommersiella skäl för dem att visa helt olika grejer för dig om du är liksom svart eller vit, kvinna eller man. Utan det som ni tycker är... att ni Känner igen att, liksom att jo, men det är jag får ju massor med sånt som är anpassat så beror det på att ni inte kan skilja på vad som är sökresultat och vad som är annonser. Det är något med vårt sätt att förstå media som inte funkar här. För nu kom det ju lite, lite snö här i förra veckan. och det är, liksom, det är Många av er tänker att jag måste köpa vinterskor. Det behöver ni inte, eftersom klimatförändringen har gjort att det aldrig kommer att bli vita vintrar i Stockholm igen. Men om vi bara ändå säger att ni går in där och letar ni efter mockaskor och så, här, så kommer de där mockaskorna att följa er runt om på internet, precis överallt. Svaret på vad liksom Ebba Busch -Tours favoritböcker, när ni söker på det, det är mockaskor. Och det är ju förvirrande, men det har ju ingenting med Google att göra. Det har att göra med hur deras annonser levereras och att ni inte kan skilja på dem. Därför att Den här gula plattan som var bakom har de tagit bort, och det är ganska svårt att se det. Så det kanske har någonting med vår förmåga att liksom förstå media att göra också. Det har också att göra med vår psykologiska disposition. När man pratar om bekräftelsejäv, confirmation bias. Vi är däggdjur. Ni hörde, vi börjar ganska basalt. Här. Först var det vad internet var. Nu berättar jag att ni är däggdjur. Däggdjur har som uppgift att använda energin så effektivt som möjligt. Och Den största energisluken i våra kroppar är våra hjärnor. Och då finns det nåt som är jättefiffigt, och det är bekräftelsejäv, eller på vanlig svenska, fördomar. Om jag mötte någon i förra veckan som hade stickad kofta, som du hade och som var otrevlig, då jag att ja, en otrevlig typ. Jag sparar supermycket energi på det. Och på samma sätt, så, när vi ser någonting som verkar ligga i linje med vad vi redan tror då får vi alltså ett bekräftelsejäv. Där vi vill liksom bekräfta, och tänka, Men det här är ju helt rätt. Ni kan tänka på det som Ikea-effekten också. Man har större affektion till saker man själv har skruvat ihop än någonting som någon annan har gjort. Det är inte bättre kvalitet för det. Och det här gör att när vi tittar på våra sökresultat, så även om det kommer så lite populistiska studier som visar att ja, men filterbubblor finns inte. Ja, tjena. Filterbubblor finns inte för vi har lika mycket information då. Absolut, men det är ju en helt annan sak. Vi processar den informationen. För informationen ser ju dessutom likadan ut i våra flöden. Om det kommer från eller det kommer från Svenska Dagbladet Länkarna ser ju exakt likadana ut på Facebook. Och är ni svinmoderna med att prata med era assistenter så är assistenterna programmerade att låta snälla och vänliga. Hur mycket könsord och otrevlighet ni än kommer kasta så kommer Google svara ”Yes Sir”. Och hon, kommer, eller han, eller hon ställt in, hon kommer alltid att låta servicevillig. Så nu när vi går in mot röststyrning är det ännu svårare att förstå vad som är sant och vad som är falskt. Om du frågar någon hur det ligger till, säger de bara, ja, men det är ungefär så här. Men assistenterna får allting att låta sant. Det är jättesvårt att i det landskapet navigera sig vad som är sant och vad som är falskt. Och de här falska nyheterna ja, de ser precis ut som riktiga nyheter. Och de låter som riktiga nyheter på radio eller i tv. Adobe har släppt ny programvara som gör att med 30 minuter av din röst så kan jag få dig att säga precis vad som helst. Det kommer annan mjukvara nu som gör att jag kan liksom i realtid ta dem, en, en digital mask av Donald Trump och ska jag säga någonting så låter det låter som att han kommer i och Han rör ansiktet på ett sätt, kopplar ihop det med hans röst och man vet aldrig vad det kan vara. Det är precis det som händer i USA nu när Donald Trump plötsligt backar och säger att de här banden, han säger att han grabbade them by the pussy där i, i bussen att de var fejk, de är skapade. Och det är det riktigt farliga med falska nyheter när vi beskyller äkta nyheter för att vara falska. Men oj, vilken tur att vi har media, tänker ni då, för vi i media vi kan ju reda ut det här. Ja. Problemet är att ni inte längre betalar för media. Då har Vi bara två stycken sinnesstämningar. Vi hissar och vi dissar, vi hyllar och vi hatar. och Däremellan är det ingenting. Det är därför som Svenska Dagbladet är så himla tunn. Nu för tiden. När man får den på lördag, åh, vad mycket analys! Nej, det är ju Mediamarktkatalogen. Det är för att ni inte längre betalar för det. och då blir det ännu svårare. Hur ska vi kunna som avslöja allting hela tiden? Stora, etablerade medier gör fortfarande ett bra jobb, men alla lokaltidningar finns inte kvar. längre. Och Kanske har det här också att göra med att vi inte ser skillnad på vad som är nyheter, vad som är äkta nyheter och vad som är analys, vad som sätter saker i en kontext. I alla fall inte digitalt. För ni ska vi göra källkritik, som det här också handlar om, i papper. Då har ni inga problem alls. Om jag ska be er ranka den här högen tidningar. Jag har Veckans Nu, jag har DN, jag har Aftonbladet Klick jag har Aftonbladet och jag har Hänt i veckan. Om vi ska börja se, titta alltså, i trovärdighetsgrad, ska vi ranka de här så kanske vi tänker så här. Får vi läsa lite grann och se här. Okej. Äh, babben Larsson pratade med sin döde pappa. Antagligen inte, va? Äh, jag ska säga så här. Ossi låg med tonåring. Ja, om det var 50 år sedan så kanske då han blev själv tonåring, typ. Så vi lägger den nog här borta. Men sen klicker något mera sant. Aftonbladet, det är ju lite så här, där. Hänt i veckan, det är ju mest bilder. Så det hamnar också där. Och så DN. Ja, här är det ju mest och när det är inte sant. inte Här kan vi se, det här har vi lärt oss en barnsben. Glansigt papper, ytlig analys. Så, så fort vi får trycksvärta på fingrarna, ja, det är det någon som har jobbat lite. grann. Men i digitala medier är vi inte där. Vi är inte där på nätet, vi är inte där på Facebook, vi är inte där på Twitter och vi är inte där när vi pratar med våra assistenter. Så vad ska vi då göra? Ska vi sluta lita på media? Hemskt gärna. För när jag skriver i olika tidningar och har gjort det så klart det är människor som är oss som säger att du är dum i huvudet eller att jag och så vidare och det är ju liksom lätt för mig att bara så här blocka dem till att börja med. Innan jag insett att de ger ju en unik inblick i liksom den filterbubbla som utgörs av som män i Eslövs kommun. För det är ofta de som skriver till mig. Kersten skriver om hållbarhet eller feminism och så här, så talar de om att jag är dum i huvudet. Och I början blockade jag dem, eller ignorerade dem på Twitter, ni vet så här bara, man sänker ner en glaskub att fortlöp pratade vi lyssnar och så gör man inte alls det. Men jag tänker, det är också ett sätt för mig att börja kommunicera och också visa att ja men, de brukar skriva jättelånga brev som jag säger Fast det här kommer du väl aldrig att läsa. Så är man, ja, hej, hej. Och det är klart att jag får ofta säga så här, okej då får vi ta hyfsat tonen här annars kommer jag inte fortsätta prata med dig. Eller ifrågasätta, brukar du tilltala folk med kukhuvud när du möter folk på gatan i Eslöv? En del gör det tydligen. Men andra säger, om inte du hyfsar språket så lägger vi ner. Och så har man, eller får man till någon typ av dialog som inte kanske handlar om att övertyga dem men att få ett perspektiv och visa dem att det finns några folk som tycker andra saker också. Och Sen så är det också intressant att se vilka enorma konspirationsteorier de får ibland. Det var någon som skrev till mig att liksom, jag skriver på samma fristående kommunist på ledarsidan i Sydfranskan och därför var jag en del av judemaffian, de äger ju bonjer. Sen så dyker jag upp i Godmorgon Sverige, SVT. Då är en del av statskonspirationen. Och För att riktigt silda deal hade han hittat en av mina böcker på rea. Där är det ju klart måste jag känna, Där är det svårt att börja någonstans. Där kanske man bara ska låtsas som att det regnar och gå vidare. Men vi behöver ju faktiskt tänka efter. Och Ska vi då attackera den här bubblan, Ska vi försöka påverka den ja, då finns det tre saker. tre råd jag vill dela med er. Det första är att ta ansvar för din egen bubbla. Inse att du sitter i en bubbla och att du aldrig kan spricka hål på den. För Det är en helt naiv bild att ta bort en bubbla. Så kan man få all information ofiltrerat, gräsligt. Tänk bara hur vi kämpar med notifieringarna på våra telefoner. hela tiden. som bara stör oss hela tiden. Tänk om allting skulle komma så. Det är klart att Vi kommer alltid finnas i en bubbla, men vi kan ju påverka den. så Ta ansvar för den. Och är du på ett medieföretag eller storföretag eller en tjej eller kille så kan jag, jag har lite koll, sådär som jag var. Då är du värsta sorten. Då är du en självgod bubbla. befinner du dig i. Men det, man kan ju faktiskt börja ändra den. Är det så att det är väldigt mycket folk av samma typ i din bubbla ja, du kanske ska följa någon annan. Följer du bara Göran Greider? Ja, men följ också Alice Teodorescu som är en tydlig ideologisk motpol. Du kan tycka att båda två är koko och att båda två är bra. Men tvingar dig att tänka i alla fall. Så ta ansvar för den där bubblan. Och Det andra är att faktiskt säga ifrån. Vi har allihopa konstiga människor i våra flöden. Vi har folk som till exempel mammas kusin som är jättekonstig hela tiden. Och som kommer med konspirationsteorier och idéer om att till exempel ensamkommande flyktingpojkar antastar i tjejer. Då kan vi ju så säga så att, ja, Ett, har du källa på det? Det är det bästa man kan göra. Försök inte övertyga människor för det är meningslöst. Ni kan kasta in lite tvivel som Donald Trump behöver göra eller som vi journalister ska göra. Har du källa på det? Eller så kan man ge en annan förklaring. Nej, det är inte bara ensamkommande flyktingpojkar utan det är även ensamma män i Sverige. Och uppsatta män och familjefäder och politiker och företagsledare och skogshuggare och alla killar med puls verkar ju ha antastat kvinnor. Så att just de ensamkommande flyktingbarnen är en del av en större grupp. Har du tänkt på det? Och sen är det klart att vi kan börja betala för media. Ja, här pratar ni, jag har egen sak, tänker ni. Absolut. Men det är för att det vi gör är ett jobb. Det är ett hantverk som är svårt att välja ut saker Nyheter är ju ointressant, men att sätta dem i ett sammanhang, att välja ut vad som är viktigt och sätta ett sammanhang. News är ingenting man ska syssla med, för det kan man få gratis. Men views, analys, kontextualisering, det är det ni ska betala för. Har ni sommarstuga? Så tänkte vi så här, ja, om vi ska dra om elen, ja det är klart ni kan göra den själv. Men hur bra blir det? Vi lever i en tid där vi tror att vi ska kunna sätta ihop våra egna nyhetsflöden och väldigt många kan det och gör det alldeles utmärkt. Men ska ni få någon kvalitet för det, ja då kanske ni ska börja betala för det. Eller i alla fall börja följa riktiga stora nyhetskällor så att ni vet. Jag tänkte, hade inte ens tänkt på det. För när jag började med det här. Idag betalar jag för massor med olika tidningar för att ge mig perspektiv. The Guardian, New York Times, New Yorker, Harvard Business Review, Kamratposten. Alla möjliga som jag vet gör ett bra jobb. Då kan jag också ställa krav på dem att göra ett bra jobb, för jag faktiskt betalar. Där har vi en kundrelation. Det handlar om att de ska leva upp till, till mina förväntningar. Så att Börja betala för media. utan Tro inte att det här kommer lösa sig själv. Tro inte att någon annan kommer göra det. När Discovery Weekly ger mig dåliga förslag på ny musik så är det ju inte Spotifys fel, utan det beror på att jag har skitdålig musiksmak. Även om vi skulle vilja vända oss till någon annan, så är det ju det. Har ni knäppskallar i ert flöde, då får ni knäppa nyheter. Och det kan vara spännande. Det är viktigt att ha flera perspektiv och kanske där också att ha någonting att jämföra med. Jag har skrivit en bok som handlar om filterbubblor och som heter Den stora bubblan om hur tekniken gör det svårt för oss att förstå världen. Men jag kan inte räkna med att alla ska läsa allting även om jag i min bubbla tycker att det är helt rimligt. Så tänk om vi kunde få folk att uppleva bubblorna och göra samma sak som jag har gjort i amerikansk politik med svensk politik. Resultatet blev filterbubblan.se. Här kan ni gå in och se i realtid hur den svenska debatten går. Jag har skapat tre bubblor, en rödgrön, en grönblå och en blåblå. -blå, för att jag är en sån här public service-person som inte använder etiketter som inte de själva skulle behöva bekväma med. För det är alla är andra är så blåbrun. Och Här kan man gå in och titta. Ni får absolut ingen hjälp från mig mer än att jag har sorterat bort kattmemes liksom, och sånt. här. Utan Det är liksom just fokus på vad är det egentligen? hur tilltalar vi varandra. Hur tilltalar vi varandra? Hur, vilka benämningar sätter vi på olika ämnen? När debatten om svensk Näringslivs ordförande var hur mycket han fick för sin skatt, egentligen. så kunde man kan man gå in här så kunde man se det Jaha, vad intressant. I den ena bubblan, här, den rödgröna, pratar man just om skattesats och den den blåblå om skattetryck. Det säger någonting om att språket också är olika i olika bubblor. Och Sen kan ni också gå in och följa de tio största ämnena som präglar svensk debatt. Jag för att vi sorterar det i realtid. Vi ligger liksom, med otroligt liksom, en liten, liten fördröjning på det där. För att sortera det och göra det begripligt för er. Det här finns absolut ingen affärsmodell. I det, här, utan det handlar om att mer få folk att uppleva bubblor och kanske kunna jämföra dem med sin egen bubbla. Så vad är slutsatsen här? 1. Ja, ni befinner er alla i en bubbla. Och Det är bara att erkänna det och tänka, vad ska jag göra istället? Och ja, Det enklaste svaret är egentligen de olika grejer jag har sagt nu som kan sammanfatta med Skaffa fler bubblor. Det bästa sättet mot att förhindra att man hamnar i en bubbla är att skaffa sig flera. Engagera er ideellt, gå in i någon konstig grupp på Facebook prata med okända människor på krogen, läs en annan tidning, lyssna på Göran Greider. ibland. Allt det här kan bidra till att du får andra perspektiv. Och Det är det det handlar om. För När vi använder ordet filterbubbla är det, det vi egentligen pratar om. Vår världsbild. Och Den har vi var och en eget ansvar för. Tack. Mm. Tre sätt att hantera filterbubblor. Ett, ta ansvar för din egen bubbla. Två, säg ifrån i kommentarfältet om någon säger något Och tre, börja betala för media. Då vill jag tacka så hemskt mycket, Per. Tack själv.